Hur planerar ni att framföra era kraftiga budskap på bästa sätt på lilla scenen sommar? Ja, vi har lite planerat. Några planer som jag tror vi inte riktigt hinner med. Vi får se om vi hinner med det. Så kanske vi har några små gästartister som kanske dyker upp. Vi får se. Det är lite så här, det är som alltid. Vi har mycket idéer. Och ibland, ja, bättre för mycket idéer än för lite. Vad ser ni mest fram emot att få spela på ett Tivoli liksom? Ni har ju inte varit där tidigare och kört. Jag vet inte. Just min spelning är veckorna innan jag tänkte att jag skulle släppa skiva. Ja. Så jag ser liksom fram emot känslan av att den ska vara klar och stå på scen och så här. Och kanske en hel del nytt material. Ja, verkligen. Ja. Det är det jag ser fram emot mest, att känna att den är färdig. Ja, det är liksom en premiär. Ja, exakt. Premiärvisning av nya material kan man säga. Det kan man verkligen säga. Ja. Hur ser det ut för dig då? Blir det nytt material inför sommaren? Definitivt. Nej, men det ska bli sjukt kul. Det kommer ju vara en hel del nya låtar som ska bli kul att testa på Stockholms publiken. Och framförallt också bara för att jag själv älskar så mycket att åka de här grejerna för Gröna Lund. Så jag hoppas ju på att det blir en hel dag för mig, så jag kan ladda upp med att dra runt lite här och sen så bara köra en show där det blir mycket dans och glädje och nice liksom. Ja. Ja, så vad ser du mest fram emot din spelning här i sommar? Ja, men det här är liksom en unik typ av spelning, kan jag känna, att spela på ett Tivoli. Jag har aldrig gjort det tidigare. Det liknar inte riktigt de andra spelningarna man gör, som är den här typen av utomhusspelningar. Jag fick en liten försmak av det när jag inledde Rockbjörnen förra året. Och det var helt galet, folk hoppade och det var liksom fullt ös bland publiken. Mm. Och då fick jag bara mer smak av, så det hoppas jag ska bli lika bra stämning nu till september när jag spelar. Hej Bosse, hej Maja. Hej. Hur är läget? Kanon. Är ni taggade inför sommarens konserter? Ja, så det är som en ganska häftigt med den här konserten, att annars man är ju jätterädd för att det ska regna bort av oss här. Men av någon anledning på Gröna Lundsgiggen så behöver man inte vara rädd för det. Det är så mycket annat här i alla fall, så det ska som, det står inte ute på en leråk. Nej. Nej, men det ska bli, alltså för mig är det faktiskt första gången jag har min egna konsert här, så att det ska bli superkul. Jag har spelat på Sommarkrysset så här, men ja. Det är lite konstigt att jag ska spela förut här, men det ska bli väldigt roligt. Ja, men den som väntar på något gott kan man ju säga. Verkligen. Ja. Vad kan man förvänta sig av din konsert här i sommar? Man kan förvänta sig en riktigt bra show, riktigt bra band, spelar jag med, Kachingas band. Det blir liksom en blandning mellan karneval, riktigt fet live-känsla, tropiska vibbar, dans och fett, fett, fett kärlek.